Hej Alofgriddare. Det är dåligt med uppdateringar nu för tiden och jag vet inte vad jag ska säga om det, utan det är som det är med det. Så nu tänkte jag att jag faktiskt skulle göra en liten videouppdatering. Så kanske jag får det gjort i alla fall. Här står jag bredvid mitt hus. Vad som är på gång då? Vedspis funderar jag på. Istället för den här vedkaminen som jag har köpt faktiskt redan från vedkaminer.nu. Laxen heter den. Detta har jag bestämt mig att göra för att spara plats i vardagsrumsbiten. För då tänkte jag, där jag har skafferiet idag, att jag skulle ha den. Och då kan jag få typ som en L-soffa sen. Just nu har jag ju fåtöljerna och så kommer det vara tills sonen flyttar hemifrån om ungefär ett år. Och då ska han få dem. Men lite för stora faktiskt för att ha ett sånt här litet hus som jag har. Så det är tanken. Och först hade jag då tänkt att ja, men då tar jag bort gasolen. Men sen när jag pratar med lite folk som tycker att det är inte dumt att ha flera olika lösningar på saker. Så jag behåller nog faktiskt den här gasolspisugnen. Och den är ju faktiskt, den ser ut att vara riktigt bra. Så jag behåller den. Och så har jag en tanke om att ha induktionshäll. Men det blir alltså en sån som jag drar ut från ett skåp. Då en platta eller två plattor. Som jag kan använda på sommaren när jag har obegränsat med energi från solpanelerna. Tänkte jag. Vad skulle jag mer prata om? Tomt. Här på campingen får jag bara bo till 1 maj och jag vill inte bo så länge. Nu börjar ju kännas som våren är på väg. Nu vill man ju börja fixa. Jag har en tanke om att bygga här framför huset och mot väster blir växthus framför. Då sparar jag lite värme mot huset. Eventuellt sätter jag på mer solpaneler på den växthusdelen då. Så kommer jag ut i en liten djungel när jag går ut. Det blir kanon. Kanske väljer att ha någon liten duschsektion där också. Som går till odlingarna. Självförsörjande vill jag ju bli. Och så odling kommer ju vara en del av det. Så det är tanken. Så det skulle jag vilja bygga i sommar. Börja på växthusdelen. Jag har ju ofta också haft tanke om att ha växthus. Över växthus. Det finns ju ett hus neråt Vänern som är byggt i ett växthus. Och det ska jag åka titta på. De har visningar. Jag ska åka titta nu i sommar. Och se hur det är. Men till en början, medan jag inte äger egen tomt, så blir det en liten växthusdel fram till. Vad ska jag säga? Ja, tomt som sagt. Jag har även tält på gång ute vid Skavsta, en tomt. Men vi får se vad han säger. Vi har inte åkt och tittat på någon tomtdel. Men han tyckte om mitt hus och tyckte att det var helt okej. Okay. Ska vi bara komma överens. Jo, pengar tänkte jag prata om. Om det verkligen liksom var lönsamt. Jag räknade ut att jag har 6,5 i utgifter. Och då har jag ändå ett underhåll att betala. Så 5,5 annars. Så att, ja. Jag har i alla fall 12 000 kvar när jag har betalat mina räkningar. Men då har jag också inkomst på mitt gamla hus där jag betalar, där han får betala hyra som hyr mitt hus. Lönsamt. Ja, det är det. Och när jag har betalat av lånen så stannar det ju inte på 5,5. Det har ju studielån också då. Så det går att bo asbilligt. Jag tänkte nog stanna där.
Nej, just det. Jag tänkte säga där min luftsolfångare. Jag har ju en luftsolfångare också som jag har byggt. Den ska jag hämta nu när jag flyttar huset. Så den kommer också ge värme. Och jag vet inte hur jag ska göra. Jag funderade om jag skulle dra in värmen i växthuset eller om jag skulle dra in det i huset. Eller om jag faktiskt ska göra en lösning där jag kan välja vilket. För att det ena värmer ju upp det andra så att säga. Det får vi se. Många olika lösningar har jag på saker och jag ska testa allting så fort jag får möjlighet. Men i huset just nu står det ganska still. Det jag ska göra är ju då att fixa till köket med vedspis. Men vänta lite, det känns som att jag skulle vilja ha en buffert. Det kommer kosta lite att göra flytten och så också. Ja. Ha det bra off-gridare.